spänd på vad som händer här. Svan lyfter! Mycket vackert! Johan Svan som lyfter in den frisparken över Elfsborgs muren. Och det är ett synnerligen vackert mål. Det första målet för Johan Svan. Och det är... ja, finns väl sämre sätt att göra dem på. En sån här frispark rakt över muren. Det är svårt läge det där. Och får den över muren men under ribban. Men det gör han på ett mycket vackert sätt, Johan Svan.